Och då är det 2 minuter ungefär kvar till start, så nu kan ni ta på er glasögonen. Och ingenting kommer hända förrän jag har lämnat startområdet. Och efter jag har lämnat kommer vi säga att det är 1 minut kvar. Och sen kommer vi säga att det är 30 sekunder kvar. Och därifrån och framåt så kan starten gå. Inte innan dess. Är det någon som inte har fått på glasögon? Det fattas en där. Vänta lite. En som springer där i leden. Det är startnummer 1163. Jonas Blom behöver glasögon. Och det får han nya där och så blir det en strångmarsch igen. Tillbaks. Stora ovationer. Hela gänget applåderar. Visste ni förresten att det finns en statistik på det här? Det är nämligen så här att vid krossen vet jag väldigt ofta så startar inte hojarna förr. Och då fick man lite extra puls och så fick man springa igång hojen innan start. Och i 8 fall av 10 så var det den killen som hade problem och fick springa igång som vann starten. Uppvärmning kallas det för, mina vänner. Se upp för den killen nu som var hämta nya glasögon, för han är i toppform. Okej, grabbar och tjejer, då är det 1 minut kvar till start. Då kan ni rikta blickarna mot ljusskenet som är rött. Och vi ber alla i publiken här nu att ni verkligen håller er på rätt sida om alla avspärrningar. Ingen som har smugit in lite grann innanför, för det är absolut livsfarligt skulle jag vilja säga. För att de som står här nu, de är så stinna av adrenalin så att man vet aldrig vad som händer när man släpper igång dem. Då är det 30 sekunder kvar till start. Thank you.